Det finns ett folk av en särskild sort. Nere vid Piteå älva. Och våran slogan är jävligt kort. Det kan vi göra själva. Vi är ett frejdigt folk ur oss. Nere vid Piteå älva. Och ingen behöver tänka åt oss. Det kan vi göra själva. På denna vackra plats invid Piteälven invigdes Piteå Hospital Asyl 1893. Sjukhuset ritades av arkitekten Axel Kumlien, som på den tiden det begav sig var en ansedd och erkänd arkitekt i hela Sverige. Med kända byggnader som exempelvis Grand Hotel i Stockholm i sin portfolio. Sjukhuset blev ett av landets mest moderna sjukhus, och den kringslunga borggården byggdes för att skydda patienterna från det nordliga klimatet. När du var det 64 du började jobba här? Ja, 64 började jag som vikarie här. Ja. Och Staffan, du började senare? Ja, 1972. Om man då tar Piteå Hospital och Asyl, det heter väl lite. Hette då du började här? Nej, det hette Fyrnäste sjukhus. Ja. Det, ja. Just. Men vad innebar egentligen Piteå Hospital Asyl? Vet ni det? Lätt förklarat att säga, den som här inträder, han har svårt att komma sig ut. Okay. Alltså många alltså, blir kvar, ja, ja, ja. På asylen här. Mm. Jag tror det fanns en tavla. Ni som här inträder, låt inte hoppet fara. Ja, men det fanns också en tavla med sig, som är stor Piteå Hospital Asyl, ja. Vid entréerna mot Munksund, för jag började växa upp i stenkast från Furunäset. Och där stod det, och att det var ett vite då på 5 kronor om man utan tillstånd beträdde detta område. Ja, just det. Så här var respekt. Furunäset är ju lite grann förknippat med många, många både sägner och för alltså vad man trodde om. Man har pratat om Piteå 5-5 och att man har lobotomera och det låter som skrämmande. Först kom begreppet Piteå 5-5, för det fanns ut. Va? Ja, men här var då en paragraf i lagen som säger 50 paragrafen och så under gruppen av femman där. Där står just för att säga om psykiatri och så vidare. Och därför så blev det 5-5. Ja, här var väl som lagstiftningen där det är 5-5, ja. Att placeras på ett så kallat hospital. Ja, ungefär ja, sluten psykiatrisk vård och sånt. Ja. Det som har skämt många är det här lobotomering och sådana saker som viss mån har förekommit naturligtvis, men är ju långt tillbaka. Men skrämmande? Alltså, det pågår ju en lobotomi. Ja, ja. Men kanske att det blev lite tåkigt på det sättet att de trodde det var det enda lösningen. Men det här var ju de mest svåra patienterna. Som både slet sig i håret och alltså de gjorde sig illa själv och svårhanterliga patienterna som lobotomerade sig. Och visst var det ett lotteri. Alltså lyckas det eller lyckas det inte. Jag vet det här lobotomi, att man skär av hjärnnervstammar. Och det där, här som du säger, en del var ju fruktansvärt självskadebeteende. Ja. Och kanske aggressivitet och det var svårt att rent, så de inte tog livet av sig själv. Ja, ja. Men jag försvarar absolut inte lobotomeringen. Men det fanns ju gamla patienter när jag började, som hade lobotomerats. Ja. Mm.
Och det fanns ju även insulinchockbehandling. Ja. Man gav ju insulin ändå till man föll ner i koma. Ja, ja. Och sen väcktes man upp med sockervatten. Här fanns långbad, varm långbad för att lugna. Ja, långbad var ju för det. Ja. Ja. Jag var ju för det psykofarmaka. Ja, då, oh ja. Då ni började jobba, hur var läkarnas ställning då i förhållandevis? Förut var de ju som, då var de outstanding, var de som bestämde allt. Det var de där jag började också. Okej. Okay. Ja. Jag vet inte, jag lugnade upp sig lite grann då det började. Ja, för att skillnaden kanske lite grann, när du började så var det staten som var huvudman. Ja. Och när jag började 72, då var det landstinget som var huvudman. Okay. Och, men nu hade ju läkarna från början en särsta, nu kände sig ju som att... Ja, men de drog ett tunga lass, det var ju få läkare och mycket patienter. Ja, ja. Oh, ja. Och så de hade ju inget tacksamma uppgiftet. Och så, jag vet ju inte vad de hade för formell kompetens. Alltså att de var legitimerade läkare. Men, jo. Men man blir ju inte någon god psykiater för det. Nej. Utan det här var ju mycket med sig. Du kan vara medicinsk kunnig, men det övriga hade du kanske inte. Ja, och det handlade bara om mediciner. Ja, men det var mediciner. För jag tänkte, det fanns ju ingen psykolog nästan. För, ens när jag började. Men de hade börjat komma in psykologer då. Ja. Nej, men alltså 70, då startade vi 36an. Ja. Ja. Och då var ju i det behandlingsteam så var ju läkare, psykolog, kurator och arbetsterapeut och sjukgymnast och alltihop. Men psykologen hade ju en speciell uppgift på den. Bland annat vi säger hade personalgrupper. Ja, just det. Och det var inte det lättaste. Jag vill säga, vad fan, så ska vi sitta personal? Och prata om oss i grupp. Och en gång i veckan så var ju det här. Men alltså någonstans så var det bra. Ja, absolut. För att jag säger, så här jobbar man inom psykiatrin, så var det så att jag säger, man lastar ju på sig en massa skit då. Och om man då, arbetskamraten började se att man börjar förändras, så kunde man ju ta upp en personalgrupp och säga, men du, ja, och så vidare, och så vidare. På den tiden, fredagar, så var det allt jämte sig, psykologer, kuratorerna och öppenvårdsföreståndarna och läkarna träffades för att diskutera. Och vad som hela tiden fanns på schemat, det var ideologi. Ja. Vilken ideologi ska vi föra på det här sjukhuset, så att säga? Ja. Och det var jävligt tuffa diskussioner då, med läkarna, psykologerna och kuratorerna få in det här samtalet i behandlingen. Ja. Och att ge dem bara en halvår. Det var ju otroligt mycket fokus för på just medicineringen. Ja. Oj, oj, oj. Ja. Långtids... Oj, oj, oj. Får illa. Och jag tänkte bara biverkningar som många patienter efter många års användande av psykofarmaka, för det är ju sådana doser, Haldol bland annat och det här. Men de fick ju det här biverkningar, tardiv dyskinesi heter det, alltså skakningar och rent... Ja, och då skulle du ha medicin mot skakning. Ja, ja, ja. Så det ena födde det andra, så det blev en jävla bruta. Ja, man gud förvägat. Ja. Slet ont. Så nå var det bra då. Samtalsterapin kom in också. Det var ju något vi kallar festsalen här uppe på Furunä. Nu pekar jag i riktning mot, men det var ju att man hade filmförevisning, man hade underhållning, man samlades och fika. Här var festsalen. Då helt plötsligt kom Bertil Perrolf från Sveriges Radio på ett besök. Skivor till kaffe. Skivor till kaffe, tänkte jag. Ja. Hit till Furunä. Det var ganska... Otroligt. Mm. Alltså det finns ju många som har fått gator uppkallade efter sig, va? Ja. Är Granqvist och här modig och sådana saker. Ja. Alltså är det någon som ni skulle kunna tänka, som, om ni tänkt tillbaka på er tid, som skulle haft en gata? Det är rätt att det är högmodig och att en Carl Granqvist har väg alltså. Mm. Han betyder så jävla mycket för sjukhuset alltså. Mm. Bland annat med sig så drog jag ju massa fördelar. Det var ju så här, alltså han begrep ju också med sig sin staten slutar utbilda första skötare, överskötare och skötare och så vidare. Att det behövs ju folk som kan ta hand om vara arbetsledare.
vi fick ju söka då på det här. Och det var så här också. Vi hade ju inte någon högskolekompetens, utan vi hade ju bara gått 7 år i folkskola. Så då var det det här vi säger att med Framnäs och Adrian Wenström pratade vi sig om vi var 18 stycken som kom in. Och om de kunde göra en utbildning, vi säger, ja, Framnäs folkhögskolas utbildning. Och han fick den, Adrian fick då sina lärare att ställa upp om helgen. Alltså det var många som måste till för att det skulle lyckas det här. Mm. Ja, efter 2 år så fick vi vår examen. Och sen då skulle vi in på Röda Korsets skola då, i Boden. Och göra då en, då var vi ju med sig skötare allihop. Så vi hade ju gått då en 2-årig utbildning. Och då skulle de göra om med sig, så vi skulle bara gå 3 terminer. Han var ju 5 terminer sin sjuksköterskeutbildning på den tiden. Och så gör du om dig och få folk där. Och, alltså, ett fantastiskt pussel. Och det är Carl Granqvist som står i högsätet för det här. Vi tänker oss på modig skrämd. Det här, var ju en patient som fanns på sjukhuset. Och då var det ju ofta så att de blev ju kvar här. De kom ju från en annan kommun i Norrbotten. Men han bodde ju här. Men han kunde ju inte återvända. Det fanns väl inga. Han hade ju bott i hela sitt liv nästan här. Och han fick ju ett eget rum med nyckel till avdelningen. Så han bodde på avdelning 31, heter det, hade eget rum. Och han hade en cykelverkstad där han reparerade cyklar och både åt personal och patienter. Modigs verkstad. Och han fick ju en gata efter upp. Det här var ju helt fantastiskt. En patient som har levt i alla gamla Furunäset, ja, för en gata. Alltid glad och... Ja. Och med Vegamössan. Vegamössan, ja. Just det. Mm. Han kunde ju också måla om cyklarna när han hade lagat dem till någon. Och då säger han, men cykeln min, var är han? Ja, målade han grön. Det var bättre färg. Hur såg det ut? Om ni beskriver området idag, eller då ni, idag ser det ut på ett annat sätt. Men då ni var här och jobbade. Ja, det fanns ju mycket lokaler och de hade ju, jag vet, gamla kolgårns jättestort träförråd där man samlar kol, för då var ju uppvärmningen av hela Fure via gamla panncentralen. Och här var ju med kol. Ja. Men då sa du, jag kommer ihåg du berättade, när det var tomt in i kolet. Ja, just det. Att på sommaren ordnade ju dans. I kol. Det du tänkte? Ja, fast fanns nu i detta hus, ja. Och det var ju dans för alla, alltså i Piteå fick jag komma ner på den dansen. Området sköttes ju om mycket, jag vill säga att vi hade ju, vissa avdelningar hade en dagrums 2-tjänst som skulle ut i utarbete. Ja. Och det fanns ju då patienter som man blev tilldelad grupper. Ja, ja. Och vi skötte ju om då området och bland annat den här kolförrådet och så vidare. Ställa upp och fixa till då. Det fanns ju mureriet till och bryggeri. Bryggeriet. Ja, herre. Yes. Jo, tvätteri, tvättbytesförrådet. Och sen var det ju också, för sig, de hade ju hästar och hade ju höns och alltså hängde ju just i skarven då jag började. Ja. Att, och sköta om dem också. Så just vad säger på stallbacken, det var där man gick då på morgonen och så fick man tilldelat i arbetslag. Jo. Och så var man var arbetsledare så att säga. Men vi hade ju också någonting, vad säger, ett vattenredningsverk. Vi tog ju upp vattnet från Piteälven och här renades via sand några omgångar. Och varje, jag vet inte hur många gånger det skulle rensas, vad säger, det var ju småfisk och allting vad säger, som låg där. Och jag vet, en gång så kom ju osams en av patienten, och jävlar han amma, vad säger, han hade ju en spade och jag hade ju jag. Men, vart det fight? Det vart fight, jag vet, alltså han dängde, men han höll ju upp så här. Och sen så var ju andra sköter som kom och hjälpte till. Ja, ja. Så här, men just det här, jag skötte om det också. Mm, mm.
vattentillförsel. Jag tänkte också, här fanns ju en dansbana ute. Ja. Och vi hade ju musiker som spelade, kom du ihåg? Ja. Herbert Westerlund då. Herbert Westerlund och Sån Henrik Ström. Ja, Henrik Ström. Ja. De spelade. Dragspel och dragspel. Ja, det var det. Är det så man ser på det som längtar tillbaks? Ja, för fan. Det var ju fantastiskt rolig gemenskap, arbetsgemenskap här. Och även med patienter man såg att... Och på senare tid när de blev friska och fick komma ut i sina lägenheter och livet fungerade. Oj, vad här var en trevlig tid. Ja, för den här sjukhus måste jag säga låg i framkant vad gäller behandlingsmetoder. Mm. Alltså, de var inte rädda att starta upp nya saker för att förbättra, så att säga. Ja, ja. Och som jag var inne på där vid 70-tal, då hände det fantastiskt mycket positivt. Alltså. Ja. Och då hade vi ju tur att få vara med också. Mycket har ju sprungit fram ur jag förstår, gemenskap. Så då tänker jag närmast på dig då, Staffan, där med att spela och sjunga. Det börjar väl här någonstans? Ja, men säg bara till exempel, vi hade ju personalrevyer varje år i festsalen. Som jag säger. Och där till exempel, det var ju flera föreställningar för all personal. Och här var väl tvivelaktigt vilken kvalitet underhållningen höll, dansnumren och sånt här. Men här var lite grann spegling av vad livet på Furunäset. Här var det ju. Revyorkestern blev ju så småningom när Furunäset la ner Röde och Rått. Det var ungefär som lokalrevyn i stan. Ja. Alltså händelser som skedde på Furunäset. Och här var ju mycket som skedde. Ja. Där både personal och alla var inblandade. Och det tog ni upp alltså på ett jävla fint sätt. Jag tänkte lite grann, det är väl det här att det är svårt kanske att framföra gamla tiders för någon som lyssnar. Men den här resan till att det utvecklades till en bra psykiatri med goda effekter. Och det fordrar att det är hela vägen från ledningsnivå till arbetsledare till... Att man implementerar hela den här arbetsordningen. Och det här tycker jag har varit en intressant resa. Att få vara med om. Att få berätta om. Anläggning för hela sjukhuset. Så här kan man då gå in som man tycker att man vuxenbor. Men det här var egentligen en ganska modern anläggning på sin tid. Här var det. Det var väldigt modernt. Och de hade det var nog för i sin tid. Det var mycket på mentalsjukhuset. Ja, de var ansedda som väldigt duktiga. Det här var då... Inkommande vatten för hela mentalsjukhuset kom in hit. Och sen tog jag vattentornen här uppe på. En fullt hit nu. Och vi höll på det här, vi skulle dra nytt vatten nu då. Det var sen att vi skulle dra nytt vatten i invändigt. Det får bort den gamla djurförsteken. Ja, just det. Och då ska allt det här rensas. Och så säger Piteå kommun har gjort en ny. Det är bra. Nytt inkommande vatten, så ska det här bort. För det här är liksom bra. Det här är trycksatt. Ja. Det är inte uttagen, så vi ska bort med allt. Och det är ju diktat med bly och lingan här. Ja. Här är det ju typiskt som så här. 50-talet. 1950. Då är vi ju nere i... Jag är nu nere i det vi har gått i skyddsrum. Och så är det i bergen eller? Sen är det ju riktigt gammalt. Det är ju på VVS. Ja. TS, snedsträck. 1950. Det är fint. Den här där vi ska säga, den här är ju 50. Den här var ännu äldre. Den här är 50, det är samma årgång.
De har renoverat här, det funkar bra, men man stöter på mycket, hittar en massa saker. Och framförallt om man river bort ofta lite väggar för man vill ha lite mer öppet kontorslandskap. Och gammalt tillbaks, då hade man ju ventilationskanalen där de murade. Så mitt i allt om man då tar bilen i väg eller såga, då kommer man i denna ventilationskanal. Och här stöter jag lite här, i alla rum hade jag ofta någon kanal. Så framförallt det får man stöta mig på hela tiden, men jag är inte om ska rätta än. Men man vet aldrig. Hur tjocka är väggarna? Ytterväggarna kan ju vara 80 cm. Och innerväggar kan ju vara 40 cm. Då tog man in, det finns fönster där och hörnet där. Så där tog man in då, kall luft som ventilation och så värde som här i de här gångerna. Och sen hade man i väggarna hade man vad heter som ventkanaler. Mm. Men det var rejält varmt. Det var varmt rejält. Och så tog man ju från panncentral här nere. Är det ju en gång nu. Så han är ju livet panncentral. Mm. Där då kom den här varma luften på panncentral. Det kulvert upp i. Och for då i gångar upp. Då, som var mulade till avdelningen då, i början. Innan man fick centralvärme. Mm. Så här var ju luftvärme. Men han hade nog inte 21 grader. Jag tror inte på avdelningen. Nej, det var säkert verkligen. Det var nog verkligen, men man hade ju, man kanske hade 16-17 grader, 17-18. Koleldning hade de med patienterna som hade frigång, var ju med och hjälpte till att skyffla in i pannor där nere kol. Och Folke Marknen började som grabb, min gamla maskinchef. Han sa att de förbrukar varje dygn vintertid en hel lastbil med kol på ett dygn, skottade de in i pannorna för att hålla värmen. I borgen, så jag gick enorma mängder kol. Och här skyfflades ju in hela tiden i pannen och maskinisten hamnade som mitt med där nere. Så då hade de ju patienter som fick hjälpa till. Det var ju ett otroligt jobb att hålla igång kol. Backa för den vägen som gick igen, då kom första byggnaden. Då kom det in i panncentralen, ja. Första delen. Har du tvätt där? Ja, det var tvätten. Alltså riktigt före grid och riktigt gammalt tillbaka som var tvätten. Det kom det in i tvätten kan man säga. Det är billigt från när man ser folk som sitter. Som ja, det kom det in i under tvätten. Ja. Alltså källan under tvätten, det var första anhalt. Ja. Han är ju en pampig byggnad, men han är ju här, han är 19 000 kvadratmeter borgen med källare. Det här är det gamla, men de var vitt. Gammalt i plats. Och det här är ju intakt, och ni filtar av den här frisen. Här är gammalt, det är inte något som är byggt, den här grova frisen. Här är inte här. Nu ska vi upp på vindan på borgen, där spöken har hållit till. Är det någon som vill följa med? Ett sånt här tak, en snörik vinter som i fjol. Normalhus måste man skotta av. Sen jag började här 87 på Fure, är det aldrig skottat av borgentaket mer än att man har tagit bort snöverhang. Här så kraftigt dimensionerat taket, du blir aldrig skottat av. Även om det skulle vara 3 meter högt, här håller hur mycket som helst. Utan man tar bort snöverhang vid entréer så att folk får några istappar, snö i isen. Men sen, ja, här är otroligt kraftigt byggt hela Fure. Furunäset var ett samhälle inom samhället. Patienterna och anställda var människor som levde, arbetade och gav struktur till det vardagliga livet på Furunäset. Det skapade den livskvalitet tillsammans som patienterna eftersökte i sitt liv i fångenskap. Furunäset sjukhus stängdes 1987.
Men varför blev det just Furunäset då? Och, ja, alltså, jag är ju uppvuxen här på Klubbgärdet. Mm. Det är ju ett bostadsområde som ligger mellan Furunäset och stan, så att säga. Och i den åldern då man var barn och man sprang och gick på Raskens kiosk och så här längs den här huvudgatan mellan, då träffade man ju på människorna som kom från Furunäset. De var ju på väg in till stan. Mm. Det hade kommit någon liten pension, så det skulle köpas någon liten snus, kanske någon liten öl så där. Och de gick ju där, kom och gick, och man lärde sig ju känna igen dem lite grann på gången, på blicken så här. En del av dem var lite speciella, och de var ju många. Mm. Och sen plötsligt en dag på 80-talet, då var de bara borta. Och då började man ju försöka förstå vad som hade hänt. Man läste i Piteå-tidningen om den här stora reformen med nära vården. Och först så lät det ju väldigt bra. Man hade ju sett Svenska Ord, Hasse och Tage, släpp fångarna loss. Och så att man tänkte ju att det var jättebra att de hade fått åka hem. Sen fortsätter man ändå läsa i vuxen ålder och fick en mer nyanserad och lite mer sorglig bild. Både av vad den här platsen hade varit för någonting, men också vad den här nedläggningen betydde för människorna. Kanske var höjdpunkterna på rundan här? Ja, alltså, det är ju på något sätt att få det här sammanhanget. Utan sammanhanget, med bara liksom stöd mot det här Furunäset Hospital Syd, det har varit ett gammalt mentalsjukhus, då är det så svårt att placera in det. Utan på något sätt, det är just det här vad de här olika byggnaderna har varit fyllda med. När man får det där, när det börjar falla på plats, då ser man ändå som en annan helhet. Man inser att här har människor levt sina liv. När man förstår att ja, men här var kyrksal och handelsbod, dansbana. Idag är ju ett sjukhus ett sjukhus. Det här var ju en värld, en plats på jorden där många levde i stort sett hela sitt liv. Och det är ju så spännande att på något sätt försöka synliggöra det. Nu är ju det här en väldigt välbevarad miljö. Det är tacksamt att gå här. Men ändå att liksom på något sätt kunna ta tillbaka de där trådarna och lyfta upp att visa att där har vi det gamla epidemisjukhuset. Och det kan man sen då på något sätt knyta mot, ja, men det förhållande vi nu har med epidemier, pandemier och så vidare. Och allt det här, de här byggnaderna, de bjuder på så mycket bara genom att de har haft sin form och funktion tidigare. Så att det blir ju en del att peka på hus, men det som är mest spännande, det är ju att få berätta berättelserna från tiden. De människor som har varit här, för utan dem så är det ju totalt ointressant. När man pratar med folk om Furunäset så får man ju väldigt ofta personalen. Mm. Alltså det är lätt att säga att ja, men min pappa jobbade där och där, min mamma var på den avdelningen. Men vi har ju också så många personer som kortare eller längre har funnits på sjukhuset. Mm. Och det, så är det ju i släkten och bekantskapskretsen att man har sådana konnektioner. Men på något sätt, det är ju det som man vill förmedla också. Att det som han sa, läkaren, när de första dagen då de första patienterna kom hit och han såg hur de fraktades, så sa han ju det att så här kan det ju inte gå till, för det är människor det handlar om. Och det på något sätt knyter ihop hela det här som man vill förmedla här. Mm. Människorna som var här och under så lång tid, så många olika. Det är fascinerande. Ja. Får du känslan då du går då upp för vägen här upp mot borgen här då? Alltså själv, så kan man sätta sig in i hur många människor känner. Alla var ju så sjuka egentligen som kom hit. De var förpassade hit av någon. De gömdes från, kommer från Stockholm och det området i början också. Ja, det är ju just det här att man måste ju komma ihåg att varför man kom hit. Det blir ju saker, dels saker som vi idag överhuvudtaget inte betraktar som en sjukdom. Mm. Du kunde ju komma hit som, ja, men med inverterad sexualitet, det vill säga du var homosexuell. Mm. Du kunde komma hit med olika typer av akuta tillstånd som gick över väldigt fort. En berättelse om en kvinna som kom hit med modder, alltså det var ju då barnsängspsykos, förlossningspsykos. Så att det är ju det, men ibland så blev du kvar väldigt länge. Men så har du den här blandningen av folk som egentligen inte vet var de är eller vem de är, och de som är fullt medvetna om vad som händer dem.
Och när man kommer hit och ser den här platsen, alltså just att ta på sig de här historiens glasögon och tänka de som kom där på 1800-talet från någon liten by. Alltså se det här gigantiska huset byggt liksom speciellt för dessa dårar som man såg det då. Rinnande vatten, elektriska ljus, myllrande människor överallt som då ska föreställa ha något gemensamt med därför att ni är. Det är ju så märkligt att tänka sig hur man kom hit. Och också den här biten att på något sätt många av de människorna som under 1900-talets första del förpassades hit, det var ju människor som hade en plats i samhället innan industrialiseringen. För vissa var det ju fattigstugan eller ja, fästningen, om man tänker om det var sådana problem. Men många av dem, de fungerade ju ändå som en del av samhället. Du kanske gick rotegången som fattigjon, men du kunde ändå få vara ganska avvikande. Det fanns liksom en annan typ av tolerans för det här med original. Du vet, man brukar säga, nu för tiden gör man inga original, vi blir alla kopior. Mm. Och det är lite det som industrialiseringen innebar. Människan skulle bli en effektivare kugge i systemet. Och det innebar att folk skopades upp och hamnade på sådana här platser. Egentligen bara för att de var lite för lite strömlinjeformade. Så den biten är ju också. Här måste ju ha samlat så enormt många liksom original som borde ha bevarats i en annan form kanske. Och fått fortsätta verka ute i samhället. Får du frågor om allt? Allt möjligt. Det vad heter det förstås mycket frågor kring så här praktiskt verksamhet. Ja, men hur fungerade det? Hur löste man det? Liksom, sånt där. Men det som folk är mest nyfikna på, det är ju de här lite mer kanske sensationella bitarna. Var fanns de värsta patienterna? Vilka behandlingsmetoder och så är man ju förstås inne i. Här måste jag mycket oknytt ha varit, om man säger så. Ja, alltså vad ska man säga om spöken? Det är ju just det här att oknytt är ju någonting annat egentligen. Ja, men det har ju hänt mycket saker med, alltså, som har varit konstiga. Jag får säga som Gustav Fröding, du frågar mig vad skrömt är. Det är till att fråga dumt. Skrömt är ju liksom det här som, det har vi alla en egen relation till. Jag kan ju säga att jag tror på de spökena som jag har träffat. Mm. Och på Stadshotellet när jag arbetade där, på Gävregården så hade vi en vända, en gammal djurstig där det rörde sig saker som inte var där. Mm. Här på hospitalet så har jag varit med om en del saker och jag tror på de förnimmelser jag har haft. Mm. Vad de sen beror på finns det ju väldigt många olika sådana här teorier kring, men de är nog så verkliga när de pågår. Den här grottan, som inte är en grotta. Ja, kan du beskriva vad här egentligen? Vi har ju kärleksstigen här nere vid vattnet. Och den kallas ju kärleksstigen därför att många Piteå-ungdomar brukar ju svärma där, både förr om åren och kanske nu också. Men egentligen har den ju fått ett eget namn och den heter Tre gångares väg. Ja. Och det är därför att där så kunde man se patienterna gå med sina vårdare. Och då gick de så att det var en vårdare i mitten och så var det två patienter på sidorna, tre gångare som var ute och går. Okay. Patienterna hade kanske sina stora hibernalhattar, halmhattarna som skulle skydda dem från solen. Man var ju så fruktansvärt ljuskänslig av de här tidiga psykofarmakarna. Mm. Och det gick de längs vattnet, skred fram längs Piteälven och infjärden. Och den stigen är ju så fantastisk. Det blommar mycket blåsippor, vitsippor där på vårarna som ju inte alls finns här. Men de är kulturflyktingar. De har rymt från våran sjukhuspark här. Så har de flyttat ner och etablerat sig. De trivs så fint där vid vattnet. Så det är en fantastisk plats att gå på våren. Men när man går där, då hittar man plötsligt en liten mystisk böj, en hästsko stenbelagd. Och många tror ju att det där är en rest av något gammalt hus eller någonting. Mm. Men det är det inte. Den kommer från den tiden, 30-tal ungefär, 20-30-tal. När det var mycket sådana här nationalromantiska saker man hade för sig. Man byggde gamla ruiner som var liksom färdigruinerade.
i trädgårdar och så. Och där har man helt enkelt byggt den här liksom, för att vara ett intressant inslag i landskapet. En hästsko av sten. Och där fanns det ju eldplatser redan gammalt tillbaka. Och personalen samlades där för utfärder, spelade gitarr och sjöng och så här. Mm. Så den finns ju som kvar. Ja, ja. En del saker har vi ju förlorat härifrån området. Du känner till Gläntan, vet jag. Ja, ja, ja. Gläntanhuset, den här fastigheten som nu glädjande nog har fått nytt liv. Ja. Den är ju våran gamla kornboda. Så att en gång i världen stod den här på Furunäset. Men man tog ju patienterna 60-talet där omkring till Gläntan för att bada. Och då behövdes det omklädningsrum. Så det blev så att man flyttade den där dit för att bli det. Och det som är lite roligt med den är att, du vet, det var ju kalla krigets dagar. Mm. Den placerades mitt i siktlinjen mot kusten. Så militären, de fick uttala sig och de sa så att ni får ställa den där i siktlinjen. Men den dag som det blir krig, då skjuter vi rakt igenom den. Så det faktum att Gläntanhuset finns kvar, det är som ett monument över både då sjukhustiden där vi en gång fick dit den, men också över Sveriges långa fred. Så vi ska vara glada. Ja, kyrkogården är en fin plats och det är väl den som kanske mest folk missar när de besöker Furunäset. Men det är ju så att dit ska vi alla en dag till kyrkogården. Mm, mm. Och jag tycker att den är en viktig plats att besöka. Den är ju precis som sjukhuset nedlagd. Mm. Men den lades ner innan sjukhuset gjorde det. Så redan på 60-talet var det slut, sent 50-tal var det slut med begravningar där. Och det är ju också som en markör när på något sätt det här slutna öppnades upp. När det blev mer ett sjukhus, en del av en större apparat och slutade vara den här nästan självförsörjande enheten som, där ett parallellt liv existerade. Plötsligt begravdes man någon annanstans. Så den biten, men det är ju också det att 962 människor ligger där. Mm. Från så olika delar av Sverige. Människor som såg dagens ljus nere i allra sydligaste Sverige eller längst upp i norr. De har på något sätt sipprat ner, samlats där och ligger där. Och alla deras berättelser, ja, de kommer vi ju aldrig att få höra. Men det är så väldigt viktigt att fortsätta försöka hitta de här historierna. Mm. Och ge dem lite mer av en röst i våran tid. För jag tror de har viktiga saker att berätta. Både om att vara sjuk, men också om att vara människa. Så ja, den är en fantastisk plats. Jag rekommenderar att man besöker den om man är i närheten. Mm. En gång talade man om lobotomi och dårskäl. Nu mer säger man väl från mentalsjukhus till modern företagsby. Mm. Är det en ambition också? Det är precis där vi är i tanken. En företagsby som har kämpat i perioder. Mm. Men som numera har väldigt hög efterfrågan. Är det fullt nu? Det är inte fullt med snudd på. Ja, ja. Så att vi har svårt att tillgodose alla förfrågningar som kommer. Och det jag tror många upplever som väldigt, väldigt attraktivt är hänger väldigt väl ihop med Furunäsets historia. Och det är att man i dagens samhälle ofta söker tillfällen till liksom lugn och att kunna andas och stressa ner. Och det var ju precis det här byggdes för. Det skulle vara en miljö för återhämtning. Där man liksom lite frånkopplad allt surr runt omkring. Lite som en egen ö. Mm. Där man kunde få det mesta tillgodosett. Det var ju en gång ett eget samhälle. Det var ju det. Det var ju som heltäckande. Och vi har ju fortfarande en ambition att liksom... Ja, men det finns restaurang... Mm. Det finns hotell, alltså det är olika typer av verksamheter. Jag har sett att ni gjort reklam för någon vann eller gångled som man kan precis. Få luft. Att, och jag tror att det är många som ja men just det här att kunna att
man som anställd kan faktiskt ta 10-20 minuter av sin lunchrast och gå ut och röra sig. Mm. Och det finns liksom en bra vända att gå. Vi har basketkorgar på innergården i borgen. Vi har utomhus pingsbord som har varit superpopulärt. Är de där också i Borgården? I Borgården, precis. Okay. Vi har, i sommar köpte vi till mera utemöbler. Vi tittar på, idag finns det ju så mycket spännande saker. Mm. Men det finns ju sådana här utomhuskonferensrum. Okay. Som man liksom ska kunna använda året runt och sitta och konferera i. Det har vi kikat lite grann på. Vi har kikat på att går det att bygga en pergola och sätta ordentliga konferensbord med liksom, ja, men el och wifi-uppkoppling så att man kan sitta utomhus och ha ett möte. Och jag tror att det har blivit stärkt av den här coronaperioden vi har gått igenom nu också. Att man har blivit mera... Man använder utomhus som en yta på ett annat sätt i verksamheten än vad man har gjort innan. Okay. Så att vi har, det är väl det som jag tycker är styrkan här ute. Alltså de här fantastiska miljöerna, möjligheterna till återhämtning mitt i en stressig arbetsdag. Att man kan knyta an mycket, mycket runt omkring. Liksom. Alltså man kan avsluta dagen med ett gemensamt träningspass utomhus. Alltså det finns mycket sådana extra... pricken över i saker med att vara här ute. Och då vill vi också utveckla dem ytterligare och stärka dem. Mm. Men ligger ni inför med någon här, större investering för framtiden nu? Eller är det sådana små detaljer, förbättringsdelar som kommer? Det är mera detaljer. Alltså borgen är ju några hundra år, höll jag på att säga. Men drygt 100 år i alla fall. Och kräver ju sina investeringar i sig. Mm. Dränering, vatten och avlopp, sådana saker. Och det skapar inte så mycket utrymme för stora andra investeringar för utveckling. Men jag tror att i och med att det är ett sånt, alltså området är en sån helhet i sig redan som det är. Så att jag tror att vi kommer ganska långt på relativt små insatser. Så att man rider an lite grann på, även på historien kring det. Men det här är ju... Det här är ju ett stenhus, ett gammalt, nästan som man skulle kunna säga slott, va? Men ett sjukhus en gång i alla fall. Och på den resan alltså bygga vidare på att det här är historisk mark. Och här kan vi skapa nya saker. Jo, alltså vi vill ju absolut inte liksom göra någon åverkan på känslan här ute. Alltså det är så mycket historia som är värd att få leva kvar. Mm. Och som jag tycker vi ska ha respekt för det är en ganska stor del av Pites historia. Ja, men så är det. Och det är både liksom hemskheter och fina saker som har hänt här ute. Men jag tycker ändå att det är värt att bevara. Och vi har inga som helst ambitioner att liksom göra någon slags... Nej, eller liksom smälla upp någonting som skulle kännas väl, som skulle sticka ut väldigt mycket. Utan här vill vi ju bevara den känslan som är. Och dra nytta av, jag menar lokalerna som man hyr in sig i när man sitter här ute är ju fantastiska. Ja. Det är stora fönster, det är högt i tak. Mm. Det är pampigt. Det är pampigt och det är fin arbetsmiljö. Mm. Och då ska vi bevara det så mycket som möjligt. Just. Det är ju egentligen ett ypperligt arrangemangsområde, så framförallt konsert. Det är det. Ur den synvinkeln, lätt att arrangera i. Mm. Och där, sen är det en fråga om en större någon annan som då är i Borg, alltså inomhus. Jag tänker att det har ju kunnat vara konserter här förut. Ja, det är inte så många år sedan som det var konsert sist. Nej. Så att det skulle vara väldigt roligt om det blev ett område som levde inte bara från 7-4 eller 8-5 liksom, utan om vi fick ha, om det vart något som kändes tillgängligt. Och så har det ju varit mycket förr. Det är ju en generation som är uppvuxen här som snart inte så många finns längre. Nej, men som hade personliga minnen till det. Det är klart att det blir en annan sak när det är väldigt företagsby. Väldigt många man pratar med som har ju jobbat här sommarvikarie eller sådana saker i någon form. Och de har ju sina minnen härifrån. Va? Ja. Många dråpliga naturligtvis men även roliga. Så att hej ju. Men om vi säger så här, har du någon egen vision vad du skulle vilja åstadkomma här? Nej, men jag tror att jag skulle vilja att piteborna fick upp ögonen mer för liksom vilken pärla
det här faktiskt är. Alltså vad fint det är med området, kärleksstigen på sommaren och historiken som också finns där bakom. Det är inte bara att det var ju just en kärleksstig för området. Liksom. Just att allmänheten skulle få upp ögonen, för det rör sig ändå en hel del folk här. Alltså vi har ju gymmet, vi har ju två stora verksamheter, och via Swedbank och U-Call, som faktiskt har verksamhet dygnet runt i stort sett. Så att det rörs folk här, det är ju jättemycket, jag som är fotbollsmamma då, har tre barn som spelar i Mungsund. Vi är ju här hela somrarna. Så hela somrarna. En barnbarn som spelar fotboll här. Ja, och det är ju, oavsett om det är träningar eller matcher, det är jättemycket folk. Det kommer folk från andra ställen som direkt söker, finns det någonstans att ta en kaffe eller går och köpa en glass eller kan man, alltså jag tänker nog mer att... Och då gör det inte. Och då gör det inte, precis. Att få hit verksamheter som förstärker den här företagsbyn och som faktiskt tillgodoser behov som finns även på helger. Jag brukar tänka så här, alltså, om man ska dra folk, alltså, att få stigarna att gå hit, alltså få folk hittar en väg hit, att hit kan man cykla och här kan man då köpa en glass. Och det här hör man ju lite att det, liksom, ja, men det är så långt. Det är så långt att cykla. Och det tar inte många minuter att cykla inifrån stan och hit. Det är nog mer bara vanan att göra det. Men det är ju också en sån där våg som svänger i samhället nu, där allt fler väljer att cykla istället för att ta bilen. Och då blir det ju tillgängligare att cykla hit också om man vill gå ut och äta eller om man vill åka och träna eller om man bara vill vara på en fin plats. Liksom. Så att jag tror att min framtidsvision är väl att dels göra det mer komplett så att fördelarna som finns här ute blir ännu enklare att ta till sig. Precis. Men också att få det att bli mer allmän egendom på något sätt. Och så sen kunna liksom visa upp, som jag sa innan, bredden på den verksamheten vi har. Alltså det är allt ifrån tvåltillverkning och glashytta till revisorer, banker, advokater. Och så som det mesta däremellan. Vilket är väldigt, det är roligt. Och helt plötsligt så hittar man en synergi mellan företag som man inte trodde. Det tror jag också kommer bli en större grej framöver. Att man gärna sitter i lokaler där det finns andra. Just för att kunna, en del vill säkert göra det för att yteffektivisera, men många tror jag gör det för att kunna nyttja varandras styrkor. Liksom. Och då är ju det här ett ganska litet område med ganska stor bredd. Är det inte så här också att i fikarummet fattas de mesta besluten? Eller grunden till dem? Ja, jag tror också att det är ganska mycket så. Lunchbordet, fikarummet. Så att, där man träffas avslappnat på något sätt. Ja, precis. Och hinner tänka och sådär. Inte så inrutad i sin box kanske. Nej. Jag skulle nog säga att för oss alla som jobbar på PNF så är det ju, hjärtat klappar ju extra för Furunäset. Och vi ska ju byta lokaler till oss själva nu. Och det var ju stor rädsla att man skulle lämna området. Men det fanns aldrig på kartan att vi skulle göra det. Det går ut. Det är för, vi trivs för bra själva.